tradition och var en stor inspiratör för yngre spelare. Kvällens spelare är Ida Hammer. I alla fall, Teppina Albert, hon har tillbringat många timmar i honom hos Vekosustan och har anammat hans driv och framåt andra i språkföringen. Och det kan man faktiskt tydligt se när man tittar på hur spelar på den för det som säger. Och efter Gustav då så ska vi nu spela en polska som kallas för Pilstutten, och den har Ida förmedlat till.